Välkommen till Rapport. Sverige genomför nu en historisk upprustning av försvaret. Ja, det står klart efter att försvarsberedningen idag presenterat sin slutrapport. Det finns avvikande meningar, men huvudinriktningarna i alla rapporter, det står alla 8 riksdagspartier bakom. Det är en styrka för vårt land. Och för Försvarsmakten ser det nu ut att bli order om snabb marsch. Här är några av förslagen från riksdagens partier. Man vill se 4 armébrigader år 2030, ett stärkt luftförsvar mot robotar och drönare, en enhet med raketartilleri och att 12 000 personer per år gör lumpen år 2032. Allt det här kommer att kosta. Man vill ge 52,8 miljarder kronor mer till det militära försvaret år 2030. Totalt blir försvarsbudgeten då 185 miljarder. Det motsvarar ungefär 2,6% av BNP. Det civila försvaret får ungefär 15 miljarder kronor mer. De konkreta förslag som vi lägger för militär förmågeökning och för en ökning av civilförsvarsförmågan, det är viktiga och bra förslag. Men det är en stor brist att det inte finns en överenskommelse om finansieringen. Det är väldigt mycket pengar som vi från Vänsterpartiet menar inte får inskränka på andra viktiga saker. Sjukvården framförallt, infrastrukturen, klimatarbetet. Hur ska det finansieras det här? Var ska pengarna komma ifrån? Ja, det kommer naturligtvis att kräva tuffa prioriteringar. Och låt mig då säga att vi har ju ökat anslagen till det militära försvaret nästan 40% nu på de sista 2 budgeterna. Och vi har ju klarat att balansera budgeten, och det är ju målsättningen även att göra framöver.